Hola, grabbar. Bara när musiken spelar, när musiken spelar, vad tror man ska göra? Vad ska man göra då? Ja, okej, dansa. Ja. Ja, när musiken stoppar, när musiken har stoppat. Då ska man stoppa. Är ni säkra? Ja. Okej, men är ni klara? Är du klar? Jag är klar. Är du? Nej. Oj. Håll i hatten. Nu ska vi se. Som där. Välkommen Luna, vi har sommar. Hej. Luna. Vill du ha som ett stoppdans? Vill du? Har du lust till det? Har du lust att vara på dansleka? Oj. Så bra. Men då kör vi det, syns jag. Okej. Vi kör lite dansstopp. Ja. Okej, vi gör så då. Vi skulle göra det som Lollo gör ju. Varför är vi snabb? Varför stannade ni? Lollo, du glömde ju att vi skulle stoppa när musiken stoppar. Var jag som glömde? Aha. Ah, ja. Vi provar igen. Jag måste säga stanna. Okej, men okej, det. Allesammen. Kan vi göra sån här att alla dere säger stopp när vi ska stoppa? Kan ni allesammen säga stopp när vi ska stoppa? Kan ni det? Men vad bra. Då provar vi igen, Lollo. Okej. Då kör vi den till Gunnar Nils. Ja. Ha? Ska jag vara här? Okej. Det är bästa vänner, oh.
känner hälsa på Emilian. Där vill alla ha det. Och så kan allesammans starta och gå långsamt, långsamt, långsamt upp i med i kön, baby my. Så kan alla långsamt, långsamt gå och hänga med i tåget här bakom mig och Lolo och Bernie. Så hvis man gärna vill ha en krama, så blir man med i tåget. And all the adults, all the grown-ups, you are more than welcome to join the children, especially the smallest ones in the conga line. Nej. Oh. Kan ni i tåget spela gitarr? Kan ni spela gitarr i gitarr? Kan ni spela gitarr? Och se. Ah, fint! Trumpet? Aha. Hur låter en trumpet då? Nej, inte så. Jag var inte så bra på trumpet ju. Hörrni, vi är framme! Wow! Lolo Bernie, varsågod och sitt ner! Varsågod och sitt! Som ett par briller till dig. Perfekt storlek. Och så går man vidare till Lolo. Och så går man upp på den andra sidan. Så man går till Bernie först. Sen till Lolo.
och ut på andra sidan. Perfekt. Så tände jag. Oj, oj, oj. Och har man inte lust till att ge en kram, har man inte lust att ge kläm, så går det fint att ge high five eller gå förbi och vinka och så bara. And for those of you who are longing for some more entertainment, you don't have to wait too long. Because me and my friends in the show team, we are going to enter the stage at 9 o'clock and give you a show called Holiday Road. It's gonna be a family show filled with music from Europe, different places in Europe. There'll be a British medley in the beginning and also some Italian music and a Nordic mist medley in the middle. And then we will finish up our journey in the ski lodge. Believe it or not, we're going to have an after ski just for you guys this evening. So don't miss the show Holiday Road at 9. Emma och min vänner i showteam, vi kommer tillbaka och ger Holiday Road.